stanna inne på borggården mellan flyglarna. Linköpings slott började byggas som en biskopsgård troligen på 1100-talet. Vi har dateringar från bränder som visar att platsen var bebodd redan på 1000-talet. Men när byggdes de äldsta delarna i kalksten som fortfarande finns kvar i slottets västra del? Om du tittar rakt fram på borggården, på höger sida om det stora tornet ser du två låga dörrar som leder in i slottets äldsta delar. Den vänstra dörren går till köket med den tolv meter djupa brunnen. Och den högra dörren går till borgstugan som var ett samlingsrum för vaktstyrkan och de anställda. Troligen byggdes den första biskopsgården till ett kyrkomöte år 1153. Då kom för första gången ett påvligt sändebud, Nicholas Breakspear, till Sverige. Ett stort kyrkomöte hade kallats samman här hos biskopen i Linköping. Man skulle bestämma vart vårt svenska ärkebiskopssäte skulle ligga. I Linköping eller Uppsala. Det var frågan. Man kunde inte bestämma sig den gången utan det fick vänta till 1164 och då vann Uppsala. I vilket fall som helst så hade man mycket bråttom när biskopens kalkstenshus byggdes. Framsidan var snygg, men baksidan. Där har man tagit det byggnadsmaterial som man kom över. Ner till är kalkstenarna jämna och fina men upp till har man tagit runda granitstenar och överst små, små kalkstensflisor för att få en jämn överkant. Nu ska en kol-14-datering av kalkbruket i kalkstenshuset göras och då kommer vi förhoppningsvis få ett svar. Kungsverker och biskop Gisle samarbetade om att etablera både kungamakten och biskopens kyrkliga makt i Linköpings stift på 1130-talet. De senaste åren har flera lämningar i närheten av slott och domkyrka daterats till 1100-talet. Runt kyrkan och biskopen växte Lijunga kauping till en stad och senast 1287 hade Linköping fått stadsprivilegier. Då var Magnus Ladulås kung och hans lillebror Bengt var biskop i Linköping. Birger var deras far. Deras familjevapen, lejonet, användes till Linköpings stadsvapen. Det äldsta bevarade statssigillet är från år 1300. Linköpings hockeylag kallas på grund av detta stadsvapen för Lejonen. Under biskopsbänkstid tid byggdes Biskopsgården till på längden så att den liknade Folkungapalatset i Västena som hade byggts åt deras storebror Valdemar. Dessutom uppfördes ett försvarstorn med skyttevåning. Allt byggdes i det nya fashionabla materialet tegel. Här i Östergötland började vi använda tegel vid mitten av 1200-talet. Tornet är nu sammanbyggt med den norra flygen och om du besöker Linköpings slotts och domkyrkomuseum ser du tornet från insidan. I bottenvåningen kan du se tröskeln och rester av den ursprungliga dörren som arkeologerna fann vid undersökningar som gjordes på 1990-talet. Högst upp i tornet ligger Vasarummet. Där finns den gamla spisen och en fönsternisch kvar från biskop Bengts tid på 1200-talets slut. När Kettil Karlsson Vasa var biskop på 1460-talet kom danska herrar hit och ockuperade Biskopsgården. Danskarna tömde alla förråd i Biskopsgården. Biskops Kettil blev så arg att han slängde av sig biskopskåpan på högaltaret i domkyrkan och satte på sig rustningen och sen drog han ut i fält mot dansken. Han svor att inte ta av sig rustningen innan dansken var utslängd ur landet. Tyvärr dog biskop till sex månader senare i pesten. Kanske berodde det på den danska ockupationen att näste biskop, Henrik Tidemansson byggde ut gården till en riktig borg i slutet av 1400-talet. Biskop Brask, han med brasklappen, ni vet Genom att visa vad han smugglat in i sigillet tre år innan när ärkebiskop Troll avsattes svor han sig fri från halshuggning vid Stockholms blodbad. Här till är jag nöd och tvungen. Det är det som kallas en brasklapp. Han bodde i denna borg. Brask väntar uppe i tornet där han just nu diskuterar med Gustav Vasa. Besök gärna Slotts och domkyrkomuseet. Nu lämnar vi slottet bakom oss och går mot Domskolan och Gamla Storgatan.